Den här flercelliga organismen innehåller dels små celler som gör vanlig fotosyntes, precis som björk och gräs och vad som helst. Här spjälkas vatten, här bildas socker, här bildas de elektroner som vi behöver för att göra vätgas. Den har en stora celler med tjocka väggar, och de där är verkligen tjocka väggar. De är så tjocka så man kan inte göra sönder dem. Och där inne finns ett enzym som heter nitrogenas. Och av misstag gör nitrogenas ganska mycket vätgas. Den vätgasen vill vi ta om hand. Men det vill ju även cyanobakterien. Så han har ett speciellt enzym här som tar hand om den vätgasen, för han vill inte göra av med den. Så att normalt kommer aldrig vätgasen ut. Då kan man göra det här enkla experimentet. Så här ser du. Nitrogenas ger vätgas, ger också ammoniak. Visserligen, det är mycket bra det också. Det är vätgas. Och det här andra enzymet som heter upptagshydrogenas, det tar upp vätgas. Äter upp vätgasen och använder energi. Det är ju självklart. Organismen vill inte förlora energi. Då gör man följande genetiska trick. Man drar ett kryss över det här enzymet. Det kostar några års arbete om man klipper och klistrar i genen naturligtvis. Och det här kan man göra på många sätt. För 10 år sedan gjorde vi det på ett sätt. Det gjorde Pia Lindberg som är här i rummet, ett annat rum. Tror jag hon inte är här. Precis. Och fann pris på det och skapade sin karriär på det. Så kan man göra på ett modernare sätt, och det är det vi gör nu. Men man tar bort den där och då kommer vätgasen ut. Och det här satte man på en bioreaktor på ett tak i London. Vildtypen, när man inte har tagit bort den, bildar ingen vätgas. När det är en vätgaselektrod bildar ingen vätgas. Men den här mutanten bildar ganska mycket vätgas. Det där är 1% eller 2% av den solenergi som föll på bioreaktorn. Och den stod flera veckor på tak i London och bildade vätgas. Och tänk i London då, det finns ingen sol där. Tänk det är ju där har ju solenergin ingen framtid alls. Det är svårt i Sverige, så ingen i London. Det här fungerade i flera veckor. Vår forskning här nu är att ställa den så. Genom att arbeta med enzymerna i organismen. Man kan till exempel sätta in andra hydrogenaser här, och det har vi stora pengar för att göra, som är effektivare. Det är en variant. Den andra varianten är fräck och nyare, och det är många fler som håller på med den. För att det är en väldigt bra idé att göra vätgas, men det är kanske ännu bättre idé att göra kolbaserade solbränslen under en period. Då ska det vara alkoholer eller bensin eller någonting i stil. Och det är jättesvårt att göra syntetiskt. Det är svårt att göra kolbildningar syntetiskt. Organismer gör ju det i en handvändning. No sweat. Så det här med fotosyntetiska cyanobakterier kan vi få göra en bra alkohol. Och vi har valt att jobba med butanol. För att butanol är bättre än etanol, så ska man satsa på något svårt kan man satsa på något bättre. Man kan blanda det med bensin här, och flexiblare etanol, innehåller mer energi per liter och sådana här saker. Och tittar man nu då på metabolismen i cyanobakterien, och då har nog ni som är naturvetare sett sådana här metaboliska cykler här. Vi vet att inne i en cyanobakterie eller vilken organism helst finns det tusentals reaktioner. Jag skär ut några stycken här. Det här är Calvin-cykeln, här tas koldioxid upp. Och så blir det en massa saker här, och så blir det acetylkoenzymat. Men det blir ingen butanol i en cyanobakterie. Han kan inte göra det. Han vet inte att butanol finns. Så ska man göra butanol, då tittar man i världens enzymer. Och då hittar man enzymer som kan göra butanol. Ett heter ADHE2 och ett heter ADHE2. Det här enzymet kan göra butanol från butyrylkoenzymat, men det fanns inte heller i cyanobakterier. Och då går man till jordbakterier och tittar, och då hittar man de här enzymerna som kan göra butyrylkoenzymat, det heter här, från acetylkoenzymat. Och vad man vill göra nu är att man vill ta de här enzymerna från andra organismer och sätta in dem i cyanobakterier. Detta hade man inte en chans till för 5-7 år sedan. Man kunde tänka ut att det var en bra idé. Nu gör vi detta i en handvändning. För vi gör de här generna syntetiskt. Vi ringer till Korea och säger, kan ni göra den genen åt oss? Så 2 dagar senare kommer den för $100. Det är så. Man gör alltså de här generna syntetiskt. Och vi har alla generna i cyanobakterier, och vi har till och med fått lite butanol i cyanobakterier, och nu ska vi få det här att fungera. Det här kallas syntetisk biologi.
Och idén är ju då att gå ifrån den här lilla bioreaktorn som kostar 100 000 kronor och är på 1,5 liter till bioreaktorer som ser ut som de här, som är på 500 liter eller så här. Här kan man inte göra vätgas för den går ut i atmosfären, men man kan ju förvisso göra ett fett eller en olja, eller hur? Det är det många tänker. Och det här är vi. Tack så mycket.